tillbaka till en ny video på min kanal. Och som ni ser i titeln så ska jag visa störande saker i stallet. Jag tror att det här blir del 4 faktiskt, jag tror det. Och till hjälp idag så har jag min fantastiska vän Johanna Berg. Hon var även med i den första sån här videon och det var så himla kul att hon ville komma till Basult och filma med mig igen. Och vi har även filmat en video till hennes kanal där vi tar upp saker som icke-hästmänniskor säger eller gör i stallet. Det var, alltså det är alltid så himla roligt att filma med henne för att ja, men hon är så sjukt duktig. Så att kolla verkligen in. Jag tycker verkligen att ni ska kolla in hennes kanal och såklart även den videon, senaste videon som släpptes idag också då, där jag är med. Och alla hennes videos. Men jag tänker så här att jag ska inte prata för mycket utan vi kör igång med videon direkt. Och det är så här att nu är det saker som jag stör på såklart, men även saker som ni har skickat in till mig att ni stör er på. För att jag tänkte att det var kul. Alltså man kan störa sig på så himla olika saker. I det har jag märkt, alltså när jag gör de här videosarna, då är det folk som bara, men hur kan du störa dig på det? Så gör jag jämt. Och det är så här, det är säkert vissa saker som ni stör på som jag gör, alltså säkert ganska många sådana saker, men ja. I alla fall, vissa saker har ni skickat in till mig, men vi kör igång. Första störande grejen som ska tas upp, det här, alltså det här är så sjukt störande. Där när man ska fodra hästarna med hö i hagen, och det är så här. Jag förstår att man inte vill gå in till okända hästar i hagen, eller okända, men alltså till andras hästar i hagen, det har jag full förståelse för. Det gör inte jag heller om jag lunchfodrar hästarna. Jag går inte in i en hage med 4 andra hästar och fodrar. Jag gör det till mina egna hästar, det är egentligen dumt, men jag gör det. Men jag skulle inte gå in till någon annans 4 hästar i hagen och lägga höet mitt i hagen. Det är, ja, eventuellt att jag skulle göra det, men då är det ganska dumt att göra det. Jag gjorde det en gång, då blev jag sparkad på kinden och det var inte så bra, så att man ska undvika det. Men där, då tar man ju tag i påsen och sen kastar man höet över staketet. Man kastar inte påsen, man håller kvar i påsen, man kastar inte höet, fattar. När folk bara går fram till staketet och släpper påsen, så. Man bara, men då hamnar ju allt typ utanför, eller hälften hamnar i hagen och hälften hamnar utanför. Alltså, och även om du lyckas hamna precis innanför så räcker det att hästen nuddar höet lite så åker det ut. Alltså, det är så störande. Kommentera om ni håller med, kommentera på vilken punkt den är, kommentera om ni håller med eller inte. Alltså, jag hoppas att ni förstår vad jag menar, men ja, det är sjukt störande i alla fall. Nästa störande sak är när man har, den här är 100% personlig, det är när man har en bomhållare över en bom när man hoppar. Alltså visst, ibland kan det vara så typ på framhoppning till exempel, då lägger man ju kanske ner översta bommen och sen hoppar hindret. Och sen lägger upp den på samma hållare. Men nu menar jag liksom om man bygger en bana med hinder. Om man gör det själv och liksom bygger för att man ska hoppa. Om man inte lägger bommen på den översta hållaren. Utan att det finns en hållare över bommen. Alltså en hållare över den översta bommen. Jag förstår så här, ni förstår inte säkert ett skit när jag förklarar nu. Men jag ska visa. Är det här någonting som stör er eller inte? För att jag har märkt att det är så många som bygger in där med bomhållare över bommarna. Som bara liksom inte bryr sig om det. Nästa grej som stör mig, det är ju så här att jag hade kunnat göra en hel regelbok med vilken utrustning man får och inte får använda till dressyr enligt mig. En hel regelbok, jag skojar inte. Och då är det ju så här, en av reglerna. Alltså det är så här att jag tycker inte att man ska ha senskydd till dressyrsadel, utan till dressyrsadel har man
antingen ingenting alls, eller så har man lindor, eller så har man liksom sån här dressyrskydd. Man har inte, ni vet, sån här klassiska hoppskydd, senskydd. Man har inte det. Vad? Nästa störande sak är när man rider i ett ridhus och antingen så är man själv där inne och rider, eller så kanske det är 5-6 stycken andra där inne och rider, men det är helt enkelt kommer in en ny person och ska rida. Eller en ny. Okej, det är så här, enda undantaget det finns för att man ska få göra det här, det är man rider helt ensam och vet att det inte kommer någon annan. Annars är detta jag ska berätta nu, big no-no. Om man kommer in och ska rida i ridhuset och så ska man hoppa upp på en pall och man inte försöker hoppa upp i kanten med den här pallen, då är det så här, om du ska hoppa upp på en pall, om du inte har med dig någon som flyttar pallen, för då kan du hoppa upp var du vill såklart, men om du inte har med dig någon som flyttar pallen, så försök hoppa upp där det inte står någon, men där folk på riktigt kan ställa pallen och hoppa upp, antingen en meter innanför spåret. Man bara, hur ska vi kunna mötas? Liksom när du har ställt en pall en meter innanför spåret, alltså den bara blir vägen. Eller om man till exempel har hinder eller bommar och det kommer in någon och ställer den typ framför ett hinder, liksom man bara, ser du inte att den är i vägen nu? Men folk verkar, alla människor verkar inte ha den förståelsen. Nästa störande sak som jag också håller med om, men som väldigt många har skickat in, är när man har leriga hovar, eller man har inte, när hästen har leriga hovar. Och det är så här, jag kan skita i att borsta hovarna om jag ska rida i skogen eller så till exempel, då är häst, och det är lerigt ute och de ändå kommer bli leriga. Men jag skulle inte göra i ordning hästen inför en träning eller sånt med leriga hovar. Sen är det så här, okay, jag är inte alltid jättenoga med att ta bort exakt allt på hovarna, men alltså lera på hovarna. Lera på hovarna på riktigt. Ja, men jag ska börja värma upp nu efter träningen. Men kommer du att filma mig lite sen? För att det är kul att, ja, men det är kul att se klipp från träningen. Har inte du glömt någonting, Sanna? Är ni noga med att liksom ta bort lera på era hästas hovar? Eller tycker ni att, nej men vi kan rida med 2 cm lager lera på hovarna? Är det viktigt för er eller är det inte viktigt? Näst sista grejen är en grej som många har skickat in och som jag gör. Det är när man har en sån här luva på hästen och pannluggen sticker ut under. Alltså jag förstår att det stör er och ja, det stör mig lite också. Men jag använder luva så sjukt sällan. Och nej men alltså, helt ärligt, jag bryr mig inte, jag orkar liksom inte sätta upp pannluggen där under. Jag vill inte göra en boll, för jag vill inte att det ska bli en bulle under, för det stör mig typ ännu mer. Så det är så här. Alltså ja, jag kan förstå att det stör mig lite kanske, men alltså jag orkar faktiskt inte bry mig så mycket om det. Så Bonnie, luvan idag. Akta så pannluggen inte knölig bara. Så. Och nu är det dags för den absolut sista saken i den här videon som stör mig. Och den här, alltså det stör mig, alltså det här stör mig verkligen så himla mycket. Det här blir jag på riktigt irriterad över. Och det är många som har skickat in det här också, så det är inte ensam. Men alltså det här är verkligen så irriterande. Det är när man sadlar hästen och inte lyfter upp schabrak och eventuell padd i kanalen på hästen, utan man sadlar så det bara ligger platt på manken och trycker så. Just
det. Sadeljord. Och helt ärligt, jag hoppas inte att någon av er sadlar så att det liksom ligger tryggt på manken. Om ni gör det, då kan jag säga så här. Man ska vara försiktig med att säga att folk gör fel och att ens egna åsikt är rätt och sånt. Det ska man vara. Men helt ärligt, om ni inte lyfter upp schabraket så i kanalen, då gör ni fel. För att det ska lyftas upp i kanalen. Det ska göra det. Det är ingenting jag hittat på, men det finns folk som inte gör det. Men så att man ska göra det. Men det var alla störande saker för den här videon och jag tycker det är jättekul att filma de här videorna. Och det var även jättekul att Johanna Berg ville vara med och hjälpa till i den här videon. Och som sagt, kolla gärna in hennes video. Hennes kanal står länkad i beskrivningen här under. Och fortsätt gärna skicka in saker som ni stör er på, för att jag kan göra hur många sådana videos som helst. Det är jättekul att göra det. Det roligaste vore om jag gör en video med saker som jag gör men som stör er. Det är typ att det roligaste. Så skicka in hur mycket saker, alltså skicka in allt som stör er i stallet. Okej? Okay? Och kommentera även om ni håller med om sakerna som jag har tagit upp i den här videon eller om ni inte håller med. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå!